Kreml målar ut Sverige som nazistiskt i en reklamkampanj. Och här ser ni bland annat en bild på en busshållplats med ett reklamblad. Där pekas bland annat Ingvar Kamprad, Ingvar Bergman och Astrid Lindgren ut som nazister. Ja, vi ska prata med Hugo von Essen som är analytiker vid Centrum för Östeuropas studier. Hugo, vad är din reaktion på den här reklamkampanjen? Jag skulle säga att det här inte är förvånande utifrån rysk propaganda och ryska strategier i informationskriget. Såklart är det ju helt verklighetsfrånvänt och löjeväckande från ett svenskt eller icke-ryskt perspektiv. Men för den inhemska ryska befolkningen så är det här helt logiskt och i linje med den ryska retoriken. I Ryssland betyder ju nazism i princip inget annat än att onda länder och befolkningar är emot Ryssland och är de nazister. Så jag skulle säga att därmed är det här inget konstigt eller ovanligt för den ryska propagandamaskinen. Men varför genomför man den här reklamkampanjen just mot Sverige då? Ja, det är ju en taktik i informationskriget. Sveriges politiska situation just nu är ju högintressant för Ryssland givet det vägskäl kring NATO-medlemskap som Sverige står inför. Och Sveriges beslut här är ju något som den ryska regeringen försöker påverka på olika sätt genom en kampanj som består av allt från propaganda till militära hot, aggressiv retorik, olika hybrida metoder som just desinformation. Och i det här så vill man ju också ha den egna befolkningens stöd i ryggen. Man vill måla upp Sverige som en fiende som man måste hantera på olika sätt, och så vill man att folket ska svälja den retoriken. Men bör vi vara oroliga nu då när man så tydligt då ska markera att vi är ett fiendeland? Ja, det beror ju på vad man menar. Jag tror inte att vi behöver vara särskilt oroliga för någon typ av väpnat angrepp från Ryssland mot Sverige, även om det såklart inte kan uteslutas och någonting man måste ta sig i beaktande och ha förberedelse för. Men dels är ju Ryssland för upptaget med Ukraina och de stora förluster och svårigheter man har upplevt där. Dels skulle det vara mycket mer riskabelt för Sverige eller för Ryssland att attackera Sverige än till exempel Ukraina. Och dels så skulle Ryssland har alldeles för lite att vinna på att attackera Sverige. Däremot så kan vi förvänta oss ännu mer av det vi redan har sett och ännu mer av det här. Mer desinformation och propaganda mot Sverige. Mer hot, aggressiv retorik om kärnvapen, om tredje världskrig och så vidare. Om militära vedergällningsåtgärder. Mer hybrida metoder och alltså totalt sett mer försök att påverka Sveriges politik i en riktning som är gynnsam för Ryssland. Men vi ser ju folk som står och väntar på bussen och så står man då och läser här Astrid Lindgren, hon är nazist. Tror man på det här i Ryssland? Ja, det är såklart väldigt svårt att veta vad gemene ryss tror. Vi har ju för lite pålitlig information om vad den ryska befolkningen tycker och hur mycket man stödjer den officiella retoriken. Men det vi vet är att det är en stor befolkning som eller stor del av befolkningen som är väldigt påverkad av desinformation och propaganda, som bara konsumerar statlig media och som sväljer helt nästan allt som staten trycker på en. Så att jag skulle säga att en tillräckligt stor del av befolkningen tror på det här och accepterar det här för att det ska vara effektivt för den ryska regeringen. Stort tack Hugo von Essen för dina kommentarer. Ja, senaste nytt det får ni som alltid på aftonbladet.se. Jag tackar så länge här från studion och säger på återseende.